Där är den. Äggmobilen. Vi kollar och så ska du få en liten uppdatering om hur det går med det här bygget. Det tar sig. Vår äggmobil som håller på att byggas. Börjar få på lite ribb och sådant här nu så att ja, snart får den vara färdig. På golvet så kommer det alltså vara ett nät, ett 40x40 nät med 4 mm svetsat stål som vi ska måla och så, lägga på hela alltet. Ut med den sidan där så kommer det vara 3 stycken reden. Här, en bit ner här, så kommer det att komma ytterligare en, ja, som följer taket ungefär parallellt. Där det kommer vara sittpinnar då för hönsen. Här någonstans på den här låga väggen så kommer det vara en öppning. Som man öppnar ner så att de kan gå ut. Och så runt om alltihopa så kommer det vara ett elstängsel då. 2 stycken 50 meters längder av ett sån här hönsnät, elstängsel som går runt då. Så att de kan springa runt utanför och in under den här. Och så på kvällen så går de in där, stänger in sig, hoppar upp på de här sittpinnarna som kommer vara upp här då. Det kommer vara, jag tror det blir 10 sittpinnar som varje är en bit över 5 meter långa. Hela huset, det här, den här äggmobilen kommer att rymma 350 höns enligt Jordbruksverkets standard. Och jag tror det, om det är 275 stycken höns enligt krav. Det är bredden, alltså hur många höns som får plats på en sittpinne som begränsar det lite grann där då. Och så, ja, själva underredet är ju alltså en gammal buggy. En gammal polarhusvagn som vi har skrotat. Och så har vi monterat stödbenen bak, de satt på utanför chassit tidigare. Men nu har vi monterat in dem på det här och förlängt hela alltet en, jag tror det blev en 70 cm. Här framme då vid draget så har vi också dragit fram det lite grann. Så vi ska försöka få lite balans på hela bygget. Men ja, det ska plåtbekläds då och så på andra sidan så kommer det vara en dörr in så man kan komma in och plocka äggen då. Här står ett släp med plåten som vi ska använda. Vi kommer att ha röd plåt på väggarna och så har vi fixat sån här tegelplåt till taket. Så det kommer se ut som ett litet hus. Så tänkte vi skulle sätta vita knutar på den sedan också. Så ser det ut som ett litet hus som åker omkring. Och tanken med det här det är då alltså att hönsen ska åka runt på våra marker. Och i och med att det är ett gallergolv under hela det här bygget så kommer deras gödsel att ramla ner på marken. Och sen så kommer de ju då på dagarna gå utanför och sprätta och riva upp mossa och sådant på våra marker och picka och fånga insekter runt om på marken och så gödsla på det sättet. Och så ungefär varannan dag så flyttar man den här till en ny bit med det här elstängslet. Man flyttar elstängslet och flyttar den här äggmobilen lite grann. Varje dag över marken och så sprider man gödslet på det sättet. Och samtidigt så framförallt, till skillnad mot många andra ställen, så krafsar de och bearbetar marken, markytan på det sättet. Och äter sina insekter och så. Det är tanken i alla fall. Får vi se om vi lyckas med det här. Det är väldigt spännande. Hittills har det gått bra. Vi har ju några dagar kvar på oss innan hönsen kommer till gården. Jag ska säga det, virket har ju, i solskensvärmarna så är vi några stycken som är granngårdar som har gått ihop och startat det företaget Solskensvärmarna. Och en av dem som är med där heter Jerry och han har en liten egen såg. Så virket kommer från den
egna skogen där uppe, och han har sågat och fixat måttbeställda bitar till oss. Så det är lokalproducerat på det sättet. Underredet är alltså en gammal husvagn från 75 som vi har rivit och tagit vara på. En husvagn som var riktigt skrotfärdig. Så det är återbruk av de grejerna. Och allting ska då sikta på att vi ska återuppbygga marken här i Sundlut. Så att vi ska få mycket bättre matjord. Regenerera marken, binda mer kol och få bättre bete till våra Highland Cattle som vi har i solskensfarmarna. Så att... Alltihopa är ett riktigt hållbarhetsprojekt, och till och med just det här att vi vill återskapa markerna, så det är ett steg längre än att bara vara hållbar, att det bara ska hålla, utan vi ska återskapa, vi ska bygga upp och förbättra det som vi har förstört under många år med industriellt lantbruk, där man kanske inte har tagit vara till hur ekosystemen fungerar riktigt. Rederna finns här inne, men de är inte helt färdiga heller, men vi har tre reden på gång här inne. Vi har inte gjort färdigt luckorna där än, men det kommer det också. Här. Och så är det en speciell matta på här, och så kommer hönsen ligga här inne. Och så kommer det vara en lucka här som man öppnar och plockar äggen här under sedan. Och det är, som ni ser, så är det tre sådana här sektioner som vi har, som kommer att stå inne i den här äggmobilen. Och så går man in här genom en dörr, och så står de här längs med den här högra sidan då. Så går vi ut där och plockar ägg några gånger per dag, så snart kan ni få köpa ägg. Där hönsen har varit ute på grönbete, som ägggulan blir alldeles knallgul. Och i och med att de äter mycket insekter och hela tiden nytt grönbete där ute, så kommer det bli jättefina ägg. Och äggen är ju jättebra, för det kan ju ge oss lite inkomst samtidigt som vi får gödsel på ett smidigt sätt då till våra marker. Det var en uppdatering nu, som sagt var. Vi får titta mer sedan när det börjar närma sig klart.